Er det noen partier du har sagt nei til å... Ja, jeg har sagt nei faktisk til FI, tror jeg. Altså at... feministisk initiativ? Ja, for at de ringde og ville jeg skulle spille og sa absolutt inget problem. Men sen när de skulle betala så hade de inga pengar. Och då sa jag men jag jobbar inte gratis. De hade bränt pengarna. Ja, de hade bränt. Så då blev det ingenting. Så det var lite synd. Man ville ställa upp, men man måste ha någon typ av liksom, gräns.